Hur känns det? Det känns jättebra. Svettigt. Underbart. Det var asbra. Bra tempo. Vad tyckte ni själva? Det gick jättebra verkligen. Det var kul. Alltså det är ju jätteroligt när det kommer mycket folk, så det var ju så mycket folk och de dansar och det är alltid kul med bra publik också. Så det var jätteroligt tycker jag. Vilken var den bästa låten? Ja, alltså det beror ju på vad man menar med bästa, men jag gillar den nya låten som vi precis har gjort. Det var kul att spela den första gången här på festivalen.